Välkommen till Rättens tjänare. Kvällens gäst är en före detta Lapplandsjägare med stort rättspatos. Han är brottmålsadvokat och med samma energi företräder han advokater, poliser, infiltratörer, återfallsförbrytare och politiker. Välkommen hit, Johan Eriksson. Tack, tack, tack. Du kommer från en välordnad medelklassfamilj utanför Stockholm från en förort som heter Enskede. Mm. Din pappa var arkitekt och din mamma var hemmafru. Mm. Och du växte upp, så vitt jag förstår, som de flesta pojkar intresserade ganska lite för skolan och väldigt mycket för fotboll och bandy. Mm. Bra beskrivning. Och sen efter att ha gått färdigt gymnasiet så bestämde du för att bli Lapplandsjägare och blev också det. Mm. Hur kom det sig? Alltså, det var fler som var intresserade av det i min umgängeskrets. Varför då? Alltså, det upplevdes som väldigt macho, väldigt tufft och väldigt spännande på något sätt. Och det... Var det en machokultur där i Enskede där du växte upp? Nej, det vet jag inte. Men vi var väl ett gäng som jag tror också att det var någon kille i gänget där som hade någon äldre bror som hade varit det som vi tyckte var väldigt häftigt. Så blev det. Så var det svårt att bli Lapplandsjägare på den här tiden? Ja, svårt och svårt. Man var tvungen att uppfylla vissa fysiska kvaliteter i alla fall. Och det var inte så svårt med tanke på att sport var mitt liv, kan jag säga. Så det, för mig var det inte så svårt. Funderade du inte på att stanna kvar i försvaret? Och jag gjorde det. Jag var väldigt förtjust i det här. Men problemet var att jag hade, eller problemet ska jag inte säga att det var, men jag hade träffat min nuvarande fru. Och kärleken tog mig hem, kan jag säga. Ja, när du kom tillbaka till Stockholm, vad hände då? Nej, jag jobbade i skoaffär och gjorde lite olika saker innan jag till slut hamnade på juristlinjen. Ja, hur kom det sig att du hamnade där? Jag ska säga att jag vet inte det egentligen. Alltså, det var inget, alltså, jag sökte flera linjer och ville läsa på universitetet. Och det blev juristlinjen. Jag läste en enstaka kurs förut som hette Proppen eller Jöken eller något sånt där. Och det, Jöken måste Jöken ha varit. Juridisk det, översiktskurs. Just det. Det gjorde mig väldigt intresserad av juridik faktiskt. Jag kände att det här var något för mig. Men det här med att bli brottmålsadvokat, hur väcktes det intresset? Alltså, jag ville aldrig bli något annat när jag började på juristlinjen. Jag kommer ihåg att jag var väldigt förtjust och fascinerad i ett program som gick då, som handlade det här raggarmordet, en kille som fick resning. Och jag blev väldigt förtjust i det programmet och väldigt förtjust liksom, över spänningen i det här som lockade mig till yrket. Var det här raggarmodet, vad var det för ett mål? Är det någonting som folk känner till i allmänhet? Ja, då var det väldigt stort. Jan Guillou hade något program som hette... Rekordmagasinet kanske? Ja, nej, jag tror det hette något annat. Men han hade ett program och vecka efter vecka så skildrade han arbetet med att få resning för den här... personen som var dömd för ett mord. Var det Kate Cederholm? Ja, det var det. Och jag blev väldigt fascinerad av det där och följde det och tyckte det var spännande. Jag tror att det har haft betydelse faktiskt för mitt yrkesval. Vilka brottmålsadvokater är dina förebilder? Ja, nummer ett skulle jag nog faktiskt säga Henning Sjöström. Han är advokaternas advokat på riktigt i min värld. Det finns säkert sådana som kommer tidigare, lägga tidigare i tiden som har varit duktiga. Men för mig är han verkligen advokaternas advokat. Varför är det som är så speciellt med honom? Hans känsla för den lilla, hans känsla för att kämpa för den enskilda klienten och för rättvisan emot samhället på något vis, det fascinerar mig. Ja, tycker du att du själv har kommit dithän? Jag tror i alla fall att jag är inte lika bra som han är, för det kommer att ta lång tid innan någon blir det. Men jag har samma känsla tror jag som han, att kämpa för den enskilde, det tror jag. Åklagarna vinner ju ungefär 95% av sina mål. Mm. Hur uppammar man energi för att anstränga sig överhuvudtaget? Ja, dels är det ju då de här 5-10% som man vinner, som man hoppas är de målen, det är de felaktigt åtalade personerna. Och sen är det ju inte vinna och förlora i mitt jobb. Alltså, det kan ju handla om att människor erkänner brott och det handlar om att få en påföljd som är korrekt, ett lagom avvägt straff. Så det är inte riktigt så enkelt att säga att de vinner 95%. Det finns ju en hel del brottmålsadvokater som talar om sig själva som rättssäkerhetens vakthund. Mm. Är det någonting som du tycker att du kan förlika dig med eller som du känner dig bekant med? Jag skulle vilja att folk uppfattade mig som det. För mig är det jätteviktigt. Det driver mig ibland mer än
än klientens intresse, alltså min känsla för att det ska vara rättvist, det är liksom större faktiskt än den enskilde klienten. Det är viktigare. Finns det mål som du inte tar? Nej, det gör det inte. Jag tycker, i min värld är det så att åtar man sig uppdrag som försvarsadvokat, då förstår jag inte att man inte skulle kunna ta vilket uppdrag som helst. Men då förstår, alltså jag tänker då så här, att om du har företrätt någon som har begått övergrepp, sexuella övergrepp mot barn, du lyckas få den här personen frikänd, trots att du kanske själv misstänker att den här personen faktiskt har gjort sig skyldig till det här. Mm. Och veckan därpå så är den här personen misstänkt för ett ytterligare allvarligt övergrepp mot barn. Mm. Hur hanterar man det? Känner man sig medskyldig då? Skulle man säkert kunna göra, men alltså det handlar om att den personen gör det en vecka senare skulle naturligtvis kunna tala för att personen var skyldig, men det behöver inte vara så heller. Och för min del handlar det om bevisning. Det handlar om att ingen ska dömas för ett brott som de inte är överbevisade om. Det är den viktiga principen. Nu har jag nog lyckligtvis inte varit med om någon sån situation som du beskriver, för det är klart att jag skulle tycka att det kändes jobbigt. Hur liksom motiverar man det här då med att åklagaren inte har gjort sitt jobb då? Eller hur motiverar man det för sig själv? Ja, alltså det fanns inte tillräcklig bevisning, och finns det inte tillräcklig bevisning, då ska man inte fällas. Så är det ju. Det är ju så. Har du varit med om motsatt situation, att du har företrätt någon som har blivit dömd men som du varit övertygad om att de har varit oskyldiga? Mm. Jag har nog i mitt hjärnbibliotek ett antal sådana fall som jag tänker på ganska ofta. Hur hanterar man det? Det tycker jag är svårt. Jag lider svårt av att ha klienter sittande i fängelse som jag tror är oskyldiga. Det lider jag av. Jag tycker det känns jobbigt. Och jag funderar förstås om jag kunde ha gjort något annat eller agerat på något annat sätt. Ja. Men hur följer du upp de här målen då på något sätt? Eller hur gör du? De som jag tänker på nu, de tänker jag på. De har jag kontakt med. De pratar jag med, och vi funderar i termer om man skulle kunna göra något annat. Söka resning eller fundera. Så det gör jag. Som offentlig försvarare så får man ju bara ersättning för det som domstolen tycker är nödvändigt arbete. Mm. Räcker de resurserna? Nej, jag är rädd att vi i framtiden kommer att få problem att rekrytera nya offentliga försvarare. Det är en stor fråga, men det handlar om att ersättningen som staten betalar är låg i förhållande till det som gäller på den privata marknaden. Kanske en tredjedel. Vilket gör att vi har svårt att locka unga jurister till yrket, och det är i förlängningen ett problem. Och det är klart ett ännu större problem om man dessutom ska peta i vad vi ska göra eller inte ska göra. Det är i förlängningen ett problem för rättssäkerheten. Men det är väl också så, om jag har förstått det rätt, att man inte alltid heller får betalt för all den tid man har lagt ner? Nej, alltså det kan ju vara så. Alltså finner domstolen, eller för all del JK, klagar ju ibland på våra räkningar också, att vi har lagt ner för mycket tid som de bedömer, då blir vi prutade. Och det är ju naturligtvis någonting som man inte tycker är så roligt. Händer det ofta? Nej, lyckligtvis inte så ofta, men det händer. Det händer. Jag tycker att det här känns lite problematiskt i förhållande när man tänker att åklagarna ändå, de kan ju i princip lägga ner hur mycket tid. Och polisen och åklagare kan ju lägga ner den tid de önskar på ett mål, medan försvarsadvokaterna kanske inte kan det. Nej. Hur hanterar man det här med att åklagarna och polisen har ett sånt informationsövertag? Det är ett stort problem. Alltså, polisen, åklagarmyndigheten, staten brukar jag välja att kalla dem, har ju de resurser som krävs, enorma resurser i förhållande till den misstänkte och hans försvarare som ju har tid att lägga ner egentligen. Tid och kunskap är ju vad jag kan erbjuda. Jag har inga ekonomiska resurser att erbjuda, inga utredningsmän, inga dataavdelningar, inga tekniska avdelningar, inga egna rättsläkare. Och det är ett problem som kommer att bli större och större, tror jag, i och med att polisen också har fått mycket bättre resurser till tekniska utredningar, DNA, rättsläkare, alltså allt går framåt. Men advokatyrket ser egentligen likadant ut nu som det gjorde för många år sedan. Hur tycker du att man ska åtgärda det här då? Alltså man ska stärka försvarsadvokaternas roll. Man ska utöka möjligheterna för försvarsadvokater att få ha kontakt med rättsläkare till exempel, att få ha kontakter med tekniker, alltså att kunna använda dem även för försvarets arbete. Så ser det ju inte ut idag. Att de ska ha en mer objektiv roll då?
Ja, alltså, vi ska ha möjlighet att kunna kontrollera deras arbete. Att vi ska kunna vända oss kanske till en annan rättsläkare i en annan stad och fråga, vad säger du om det här? Tycker du att den här rättsläkarens slutsatser är rätt? Så kan inte vi göra idag. De ställer inte upp på det. Det jag också tänker på, händer det att åklagare och polis liksom serverar den information som de tycker passar och kanske undviker att presentera annan information? Ja, det är ju tyvärr så. Det finns ju kända exempel i det här landet på att det har varit så. Kända resningsmål och andra exempel där det har varit så. Det är ju oerhört tråkigt och oerhört fel. Varför tror du att det händer? Därför att man vill vinna sina mål. Jag känner att på senare tid har åklagare kanske kunnat göra karriär genom att vinna mål. Det är viktigt för en åklagare som vill vara duktig att man vinner sina mål. Men är det inte också viktigt för åklagarna att de upprätthåller sin objektivitetsprincip? Det vill säga att de ska se också till det som är till den misstänktes fördel. Jo, såklart. Och jag tror inte att det är åklagare som sitter och driver mål emot sin egen uppfattning, sin egen syn på att den här personen är skyldig eller så. Men i sin iver att vinna mål så har det ju förekommit exempel som är kända och utredda där man har undanhållit information från försvaret som hade haft betydelse. Det är alldeles förfärligt. Ja, nu tänkte jag gå över till frågan om, vad tror du, finns det organiserad brottslighet i Sverige? Alltså inte om man jämför med länder som har maffia. Som vi jämför med Italien så har vi ingen organiserad brottslighet i Sverige. Jag tror att... När det talas om ryska maffian och så där, är det inte maffia i den, ja, det är klart, meningen? Det är klart att det finns rysk maffia och det är klart att det finns italiensk maffia. Det är klart att man kan tänka sig att de kan agera över gränser och därmed också hamna i Sverige. Det är väl klart att det är så. Så är det säkert också. Men om vi talar om vårt lilla land och om vi talar om organiserad brottslighet i vårt lilla land så tror jag att man kan säga att det har vi i princip inte. Men vi har ligor eller vi har en annan typ av liksom grupper av människor som gör brott ihop i alla absolut, fall. Absolut. Och det är klart att jag menar, många brott begår man ju tillsammans. Ska man råna en bank så är man oftast inte själv. Och då väljer man förstås folk som man litar på och som man har någon slags samhörighet till. Och det är klart att det kan betraktas som en liga eller som ett gäng. Men att jämställa det med organiserad brottslighet, det tycker jag är fel. Har brottsligheten blivit grövre och värre, tycker du, de senaste 10 åren? Jag tror att man kan säga att det har förekommit... brottsligheten kanske har skiftat karaktär. Man kanske ser mer av vapen, man ser nog mer av välplanerade, spektakulära rån och så. Det har förändrat karaktär, det vågar jag säga. Vad tror du att det beror på? Allt utvecklas i samhället. Och vart eftersom som säkerhetsrutinerna förändras åt säkerhetsföretagen så förändrar förstås de kriminella sina rutiner för att lyckas med sina brott. Vad är det svåraste mål du har haft? Ja, jag tror att det är när jag försvarade Thomas Martinsson. Jag känner mig ganska säker på. Därför att det var så mångfacetterat. Alltså målet Thomas Martinsson, vi ska bara kanske förklara. Mm. Thomas Martinsson var ju då en kollega till dig, en annan brottmålsadvokat som var misstänktes för häleri. För häleri. Ja. Och vad hände med honom? Han blev frikänd, men innan han blev det vill jag säga att det hände väldigt mycket. Han häktades, satt frihetsberövad i 2 veckor. Han målades ut i media på ett sätt som man inte önskar sin värsta ovän. Och det hände en rad saker som var väldigt jobbiga för honom och för mig också, därför att jag kände ett enormt krav på mig själv. Jag kände ett stort krav på mitt arbete. Det är annorlunda att försvara en annan advokat än att försvara andra personer? Ja, i det här fallet var det vill jag säga. Alltså, hans sak blev lite min. Alltså, jag blev påverkad av det sätt varpå han behandlades på ett sätt som gjorde att det var det. Det viktigaste målet du har haft, vad är det för ett mål? Ja, det är en fråga, så här svår fråga att svara på, för att någon kommer att bli besviken om jag inte nämner deras. Så att om jag tar det utan att ranka det som det viktigaste, så sysslar jag nu med ett resningsmål som berör mig mycket. En person som dömdes till livstidsfängelse för att ha kastat ut sin sambo genom ett fönster. Och jag är personligen faktiskt övertygad om att han inte är skyldig till det brottet. Och hur går det till? Hur hjälper du honom med det här?
Jag har hjälpt honom med benäget bistånd, ska jag säga, från Kalla fakta att försöka... Det här fallet har ju redogjorts för i Kalla fakta, ja, som har gjort en ganska stor insats. Gjort en väldig insats. Och med benäget bistånd från dem har jag kämpat för att skaffa fram ny bevisning, visa på att de slutsatser som den här domen grundade sig på var objektivt faktiskt felaktiga. Så att det är ett mål som påverkar mig mycket och som ploppar upp i huvudet dagligdags, kan jag säga. Hur får du betalt för det här arbetet? Jag får inte betalt för det, möjligen då om man får resning, men det här arbetet... Hur mycket tid har du lagt ner? Ja, över 300 timmar. Om du nu skulle få resning och och den här mannen skulle bli frikänd, kommer du kunna få betalt för allt det här arbetet? Ja, det kommer jag säkert, men det är inte det jag tänker på. Jag driver inte det här målet för ersättningens skull, utan jag driver det här för sakens skull. Jag har hittat ett mål, blivit kontaktad av en person som jag tror är oskyldig. Det är nästan som en plikt för varje person med min bakgrund och med mina kunskaper att då hjälpa honom, tycker jag. Även om det innebär att du inte kan åta dig andra uppdrag som du faktiskt kan få, som du kan vara säker på att få betalt för. Ja. Nu är jag ju lyckligt lottad och har bra att göra och kanske kan disponera min tid och man får försöka använda kvällar och helger och så, men ja, jag tycker så. Om du blev erbjuden att bli processadvokat på en stor affärsjuridisk byrå, hur skulle du ställa dig till det? Då skulle du kunna tjäna mycket mer pengar. Ja, jag skulle tacka nej till det. Jag kan säga att det skulle kännas som att liksom sälja min egen heder. Jag är inte beredd att sälja min kunskap till kapitalet. Nej, det är jag inte. Utan den får behållas till de enskilda som har att slita mot staten istället. Ja, faktiskt. Du har ju också många mål som har uppmärksammats i pressen. Mm. Och jag antar att det är väldigt många journalister som ringer till dig. Och att en stor del av din tid går åt till att kanske vara med i såna här program eller att i alla fall förklara för journalister vad det är som händer och så. Vem betalar dig för det arbetet? Ja, det får man ju inte betalt för. Jag har då aldrig fått något betalt från någon tidning eller något tv-bolag, utan det är ju sånt som följer med jobbet. Alltså, i brottmålsadvokatens vardag följer att man har mål som uppmärksammas av media, och jag har ju försökt att hålla det till det. Jag kan säga, jag har aldrig ställt upp på någon intervju på det här sättet tidigare. Jag har inte tyckt att jag vill att göra det faktiskt. Du verkar ju vara en person med väldigt starkt rättspatos. Är det någonting som har utvecklats med tiden eller är det någonting som har grundlagts i barndomen? Ja, det är svårt att veta egentligen, svara på den frågan. Men alltså, det var nog viktigt hemma hos mig. Alltså, min pappa var sån, gillade inte orättvisor. Ja, jag tror att jag har liksom burit med mig det där på något sätt, även om man inte upptäcker det då kanske först man börjar jobba med yrket. Vad är det viktigaste du har lärt dig under din tid som brottmålsadvokat? Kämpa. Jobba sent. Inte ge upp. Och lita på sin intuition, det tror jag. Tack så mycket, Johan Eriksson, för att du ville komma hit och träffa mig idag. Det har varit jätteintressant. Mm, tack själv. Det här är sista programmet för den här gången. Maila gärna till rttv8.se om du har förslag på jurister som du skulle vilja att vi intervjuade i höst. Som vanligt kommer veckans juridiska nyheter från Pointlex efter pausen. Jag hoppas att ni alla får en rolig och solig sommar. Tack för den här gången och tack för ikväll.